Andersén. Lindberg med sig. Kent Sema sticker i mitten. Sema vill ha bollen, får den också. Det är bra passning, bra löpning av Sema. Sema stött inåt bakåt. Via båt till Andersén. Och bra löpning, där kommer skottet. Mål! Det är Jakob Olsson som ger Ljungskile ledningen med 1-0 i kvalmatch nummer 1. Skarsjövallen, 12 minuten. Ja, det är inte den ena spelaren som blir den andra. Här ser man fördelen att flytta med mycket folk in i straffområdet. Ljungskile, stort självförtroende efter den här säsongen. Får med sig, blir det första inspelet snett inåt bakåt. Går inte riktigt fram, kommer fram till nästa. Först kommer ett skott. Jag såg inte vem det var Andersén först. Ja, det var många där inne som sköts. Men man flyttar med lite folk. Man har just 4-5 runt straffområdet. Och till slut så är det någon som får ta på den. Och det blir Olsson. Ja, det var Andersén i första läget som vi sökte efter med skottet där. Ja. Yeah. Jaha, 1-0 i matchen. Tidigt mål i kvalmatch nummer 1. Och då såg det ut så där när det jublades rejält på Ljungskiles bänk.